Funky Fredrik hade tjuvlyssnat och hört massa saftiga hemlisar om skrubben borta vid polkagrisfabriken. Men tyvärr så blev han upptäckt och sen inslängd i samma cell där Frank hamnade i avsnitt 6. Fredrik var jätteglad! Jag skojade, han var inte alls jätteglad. Han hade hört så mycket kusligt om skrubben som man bara måste berätta för Frank direkt. Om att fabriken fortfarande skitar ner havet och att de han tjuvlyssnade på, vilket det nu ens var, skulle åtgärda detta på något sätt. Och att det skulle ske på julafton. Vad exakt det var som skulle ske, det var ett mysterium. Hur var det Frank tog sig ut härifrån nu igen? Han gjorde väl någon typ av polkagris? Ja, jag förstår. Men jag vet ju inte hur man gör. Vad ska jag göra? Fredrik hörde ett mycket bekant tutande utanför källarfönstret. Det var hans magiska båt! Det som tog honom till skrubben från första början. Som när man minst anar det dyker upp och gör nya magiska grejer. Som bara blir mer och mer oförutsägbara för varje gång. Fredrik hade ingen aning om hur båten fungerade. Det visste ingen, utom hans chef. Men shit, då måste båten vara här i närheten. Fredrik tog kvickt fram ett papper från hans låtskrivarblock han hade i fickan och skrev ett meddelande till Frank. Sen vek han det som ett pappersflygplan och kastade ut ur fönstret. Han litade fullt på att båten skulle få tag på den och på något sätt föra över den till Frank åt honom. Och mycket riktigt, båten fångade upp lappen. Alltså, sån cool båt alltså! Nej men oj, vad är det här? Vänta, va? Fabriken skitar fortfarande ner. Åtgärda julafton fast i fabriken. Kan inte baka polkagrisar? Åsa! Ja? Vi måste rädda Fredrik!